Hej kompisar! Det känns som att det var jättelänge sedan jag spelade SSO. Men det var inte så länge sedan. Jag har bara inte riktigt haft, ja men jag vet inte, något sug för att logga in och spela riktigt. Det har varit som med alla spel. Alltså jag har inte, ja men känt att jag ville spela. Alltså jag har så här startat spel och så har jag liksom bara suttit och stirrat på skärmen och sen så har jag stängt ner spelet igen. I den här videon så tänkte jag egentligen bara, ja men prata lite med er, prata lite vad som händer, prata lite om vad som händer i mitt liv just nu och spelet i allmänhet och så här. Alltså, ja. Jag tänkte att det är en ny vecka, det är måndag morgon när jag spelar in det här och jag känner att jag ville ha en ny outfit, så nu håller jag på att levela Grim här. Och han fick en liten hopp-outfit istället, för jag har sprungit runt i dressyrgrejer de senaste veckorna känns det som. Så jag ville ha något helt nytt bara. Jag tänkte bara springa runt och samla lite ljus och ta lite väskor och ja, men sådär. Prata lite om livet i allmänhet. Jag... oj. Den vill vi ha, sådär. Den här veckan så tänkte jag att jag ska försöka att vara med mer på event med klubben. För det har liksom blivit att men vi har hållit på så mycket utomhus och vi har hållit på att fixa liksom, men på gården och så här. Och så har det blivit att vi har, men det är ljust så mycket längre på dagarna nu. Så vi har liksom hållit på att fixa mer grejer. Så det känns som att jag har missat så många event. Så jag vill vara med på lite mer event. Och... sen i morgon, den 16, så fyller min foterponny år. Han fyller 9 år imorgon. Och för er som inte har hängt med så bara, vad pratar du om nu? Jag har en ponny på foder och han kallas för Benny. Han fyller 9 imorgon, han är en shetlandsponny. Han är svart, han har inga vita tecken och jag har kunnat se så här. Han har några vita så här strån typ i pannan. Men inte så mycket att det skulle liksom... ja, men räknas som en stjärna eller något. Det är bara lite vitt. Och han är jättesnäll. Alltså han är så gullig. Och du börjar så här... ja, men nu när han börjar landa lite mer här. Och blir lite mer van med våra rutiner och sådär. Så börjar jag mer och mer märka hans personlighet. Och han är... alltså han är så gullig. väldigt, väldigt snäll ponny. Och tanken är att jag ska ha honom och, ja, men köra med och så här också. Jag har kört med honom och han är, alltså han är jättesnäll. Han är väldigt pigg och framåt och så här. Han tycker om att hitta på nya grejer och han är väldigt olik Rita på det sättet. För att Rita körde jag ju in själv med hjälp av Olivia och min man såklart. Men det är liksom ingen annan som har tränat henne eller så. Alltså, så hon är väldigt formad efter mig och vad jag vill ha igen. I en körponny. Och Rita är väldigt så här. Jag brukar skämta om att hon är röststyrd för att hon lyssnar liksom först och främst på rösten och sen liksom om man tar i tömmarna eller något sånt där. Benny är lite tvärtom, men samtidigt så är det liksom, han känner ju inte mig till fullo heller. Det är inte så att han inte lyssnar, men han är inte alls på samma sätt som Rita liksom. Så nu har det börjat, nu eftersom det är vår och det börjar komma gräs, alltså där jag bor ju i Småland, så att vi har ju liksom vår nu. Det har varit ganska kallt, det har varit väldigt blåsigt de senaste dagarna, men det har ju ändå så här att ja, men gräset har börjat växa och så att nu kommer det ständiga runtflyttandet av hästarna i hagar, för jag vill ändå att de ska, det är ingen av mina ponnyer som har haft fång eller någon fångkänning eller så här, och jag är jättenojig med att de ska få det ändå. Så de får så här, jag vill att de ska kunna gå och beta, men jag vill ju inte att de ska få så mycket näring liksom att de kan få fång. så jag gör liksom hagar och, alltså små hagar och flyttar runt för att de ska kunna gå och beta lite grann, men inte kunna få så mycket gräs liksom hela tiden. Så nu har de att de kan gå och pilla i gräset som finns, men det mesta de går på är liksom så här fjolårsgräs, inte det här nya jättegröna, väldigt näringsrika gräset, och de får så här, men lite tråkigt gräs, men jag känner att det är bättre än att, alltså för min del i alla fall, för att jag har ju inga grushagar utan vi har bara gräshagar. så annars hade de ju fått gå på helt upptrampat där det är liksom, där de har gått på vintern där det är lerigt nu.
Och det är ändå inte så här att det är gyttjigt, men det är liksom inte, det ser inte så kul i ögonen. Och då får jag ju ge dem hö istället. Så att jag försöker att flytta runt dem så att de hela tiden har tillgång till gräs, men på en lagom nivå, eller vad man ska säga. Så jag har såna här vita, världens icke också, jag ber om ursäkt om det låter jätteäckligt. Jag har satt på riktigt och väntade typ en halvtimme med att börja spela in videon, för att jag tänkte, men det kanske ger sig. Det gjorde det inte. Så jag har såna här vita, ni vet, såna plaststolpar som man liksom kan flytta, för jag har elstängsel i mina hästar. För när vi flyttade in här, alltså när vi köpte gården, så har det varit, men ena grannens kor har liksom, han har arrenderat marken, antar jag, som ligger, alltså det som är vår mark nu. Och han hade ju satt upp taggtråd överallt. Och det vill inte jag ha. Så att vi har liksom så här, det är inga fina trästaket, det är min dröm annars att ha liksom de här trästaket överallt. Men vi bytte ut all taggtråd mot eltråd, och nu så är det liksom, ja men, eltråd överallt istället. Så jag liksom flyttar de här staketstolparna och försöker göra nya hagar åt dem så att de inte ska gå på det som redan är uppbetat, alltså det här stressade gräset, alltså så, utan att de ska få gå på gräs, men i lagom mängd, så att det är ett väldigt flyttande. Så det är typ det jag spenderar mina dagar på just nu, känns det som, det är att flytta elstängsel till ponnyerna så att de har gräs att gå på, men inte för mycket gräs, och jag vill ändå att de ska kunna beta, alltså det är så här. Ja, lyxproblem kanske. Men ja, det är det jag håller på med just nu på dagarna. Och sen är det mycket det här, ja men jag försöker och ja men fixa lite med grejer utomhus, för att jag vill liksom, jag vill bara att det ska bli sommar nu, helt ärligt. Alltså jag tycker ju inte att våren är jätterolig årstid. Men jag tror att det är för att jag är så, jag vet inte, alltså, inte stressad, det var inte det jag skulle säga, utan jag vill bara att det ska bli sommar, alltså, för att jag älskar hösten och Halloween, och jag tycker det är jättemysigt med höst och höstväder, och jag tycker om snö också, men det känns som att vi hade bara en lång höst från, helt ärligt, juli förra året, för att här där jag bor i Småland så hade vi jättevarmt i juni förra sommaren, och det blev liksom, men det var varmt, och sen så regnade det inte ordentligt, alltså på hela, alltså från typ, som jag minns det, typ mitten på april, så typ nu, och hela maj och juni så här, så vi bara, åh nej, det kommer bli en likadan sommar som 2018 när det var kaos med bete och hö och alltså allt sånt där. För det började liksom bra, men sen så slutade det liksom regna och blev torrt, och det var varmt i hela juni. Jag minns inte riktigt hur maj var. Jag minns att juni var väldigt varm och torr. Men sen så när juli kom så var det liksom, det regnade och det var ganska kallt. Så det kändes så här typ som det brukar göra i september kanske. Fast det bara var juli. Så det känns typ som att vi hade höst från juli till, ja men jag vet inte när det började bli riktigt kallt. Alltså efter Halloween någon gång. Ja men början på vintern liksom. Och sen så har det liksom varit det här råruggiga. För det är ju inte den här kylan som det blir längre upp i Sverige. Alltså där det blir kallt. Utan här blir det liksom rått. Och det känns som att det är så mycket värre. För det går inte att klä sig mot den kylan. Det är som att den kryper verkligen in i benmärgen. Och jag som har lite problem med leder och sådär. Tycker ju att det är, alltså det är inte jättekul. För att jag får så ont i knäna och i armbågarna, och sen de här små lederna i fingrarna liksom. Så nu hoppas jag bara på att i år blir, alltså att det blir en bättre sommar, för det känns som att vi blev typ lurade på hela sommaren förra året. Just eftersom det var så, men rått och kallt och regnigt och bara, nej usch. Och jag tyckte så synd om min stackars man, för att han hade semester i juli. Och sen hela juni då när det var så varmt, så jag la på att fixa med våran pool, och vi har en sån här, alltså vi har ingen sån här lyxpool som är liksom nedgrävd med ett helt poolområde, utan vi har en pool som är, ja men en sån som står på marken, men den är ändå ganska stor så man kan liksom så här, ja men ta några simtag i den. Alltså inte så många, men några stycken. Så den är större än en sån här uppblåsbar badpool typ som man har till barn, men den är mindre än en, jag vet inte, simbassäng. Jag vet inte hur jag ska säga. Jag vet inte riktigt måtten på den, det står på poolen, men hur som helst.
Och han höll på att fixa med poolen och kolla så att det var rätt pH-värde och rätt antal klor. Alltså, han höll på så mycket. Alltså, jag skrattade och sådär och kallade dem för poolpojke hela, hela våren då. När det var så varmt och fint i juni förra året. Och han var så taggad på. Han bara, men på min semester ska jag bada jättemycket. Och, så här. Och sen när han väl hade semester så var det bara kallt. Alltså, jag tror inte vi badade i poolen typ under hela juli. För att, alltså, det var så kallt. Och vi har ingen uppvärmning i poolen eller så. Utan den värms liksom upp av solen eller vad man ska säga. Så att det var ju varmt och skönt i den där i juni, men sen i juli så var det ju bara, nej, alltså det var ju som att gå och lägga sig i en kall vattenpöl. Men jag tyckte så synd om honom, för han var så taggad på sin pool och hade fixat och grejat så mycket med den, och så blev det liksom ingenting. Så nu hoppas jag att den här sommaren blir bättre, för jag vill liksom ha de här, ja, men varma sommarnätterna när det ändå börjar bli, alltså när solen har gått ner och det börjar bli liksom lite svalt och lite klarare luft ute efter en så här riktigt varm sommardag. Och det känns som att vi blev lurade på det förra året. Alltså jag sitter här och är bitter över mitt väder för sommaren. Det är liksom, ja, hemska saker som pågår i världen. Men det är ju, ja, mitt liksom, mina små problem. Klappar jag ens den här hästen? Jag gjorde det, va? Nej. Varför måste min, varför står du i? Nej, det gjorde jag inte. Oj. Ja. Jag tror att ni som inte tittar på videon utan bara lyssnar på mig babbla är så förvirrade. Hur som helst. Alltså jag vill bara att det ska bli varmare ute så att jag kan börja plantera och grejer. För att det skulle komma fram till var att jag lever verkligen för sommaren. Särskilt nu sen vi flyttade ut på landet igen. Alltså vi bodde ju i en villa, i ett villaområde innan. Och det var inte alls samma sak, för det var liksom inte, jag vet inte, det var liksom inte nice att vara ute på samma sätt. För det kändes som att, alltså vi hade några grannar som var jättebra, men så hade vi en granne som var jättekonstig. Och jag vet inte, det kändes typ som att han så här, alltså höll koll på en, vad man gjorde ute. Så kände mig lite så här iakttagen, så det var inte alls lika mysigt. Och då hade vi ju inte, alltså jag hade ett växthus. Men det var typ det. Alltså nu har jag ju gjort så här riktiga planteringslådor kan man säga kanske. Och vi har grävt ett stort land där jag tänkte att jag ska plantera majs och pumpor och så här i år. Och här känns det mer som att, för vårt förra hus, det hade vi köpt för att vi skulle renovera det och sälja det med vinst för att kunna köpa, ja, men en gård. Men så hittade vi liksom inte den här perfekta gården som vi ville ha. Det fanns jättemånga jättefina gårdar, men de kostade ju så här typ 7-8 miljoner. Så vi bara, nah! Det blev lite väl mycket kanske. Så det blev liksom att vi bodde kvar i det huset längre än vad som var tänkt, och då var det liksom att vi gjorde inte, men vi stressade liksom inte så mycket för att få färdigt. Men samtidigt så kändes det så här, jag bara, men ska jag gräva trädgårdsland och grejer här? För att planen var ju aldrig att bo där länge, utan det var ju att vi skulle renovera upp det och sälja det. Så att det huset kändes hela tiden som att man bodde typ i någon annans hus. Det kändes mer som att, även om vi ägde huset, så kändes det mer som att vi hyrde det. För att tanken var ju hela tiden, ja, men de som ska, ja, men de eventuella köparna, de kanske inte vill ha det här, utan de kanske bara vill ha en gräsmatta och inte ha en massa så här. Så då ville vi inte göra så jättemycket i trädgården heller. Och samtidigt så var jag så här, ska jag lägga massa tid och pengar på någonting som jag ska flytta ifrån? För jag vet att jag planterade lite rosor och så här, men det var inte så mycket mer än så. Nu här, där vi bor nu, på våran gård, där har vi ju tänkt att vi ska bo resten av livet. Vi har sagt att om det inte kommer något så här väldigt bra annat alternativ. Alltså att det är en stor, stor hästgård, alltså så här. Och vi skulle, om vi får möjligheten att köpa den och flytta dit, då vill inte jag flytta ifrån. För jag trivs väldigt bra där jag bor. Och här känns det mer som att det här är liksom vårt hem. Och här känner jag liksom mer att det är roligt att liksom fixa i trädgården och så. För att trädgården har varit väldigt eftersatt här. För det är ingen som har bott permanent i huset på jättelänge. Utan det har bara varit så här, ja, men det har hyrts ut. Och de har haft det lite som typ festlokal. Eller, alltså festlokal känns ju fel att säga också. Men det har varit så här, men de har varit här och firat midsommar. Alltså så. Så det har liksom inte varit någon som har brytt sig direkt så om trädgården. Utan det har klippts lite gräs och så här, men inte så mycket mer än så. Och jag försöker liksom bygga upp trädgården på nytt, eller vad man ska säga, och plantera växter och blommor och så. Så att jag bara väntar på att det ska bli det här,
ja, men typ mitten av juni, början på juli, när allting faktiskt börjar blomma och man ser att saker och ting lever igen efter vintern. Nu börjar det komma, så vi har mycket vårblommor och så. Men inte så jättemycket mer än så. Gräset börjar bli grönt, men utöver det så är det så här, nah. Alltså jag tycker bara, för mig är våren bara en enda lång väntan på sommaren. Så det är inte min favoritårstid, även om jag tycker att det är väldigt mysigt att se allt börja komma till liv igen, såklart. Så ja, det är det som jag håller på med just nu. Förbereda min trädgård och allting för våren, sommaren. Så det är liksom det jag har hållit på med typ senaste 2 veckor. Jag har varit ute och räfsat bort gammalt fjolårsgräs och försökt räfsa bort, ja, men grenar och pinnar och sånt. För alltså grejen är att vi, det blåser typ alltid där vi bor. Men nu har det stormat senaste, typ, men hela helgen känns det som att det har stormat. Och det är så mycket kvistar och grenar och sånt som har blåst ner. Så jag har känt såhär, jag bara, nej, det är ingen mening med att jag refsar ihop allt det här, för det kommer ändå komma mer. Så jag håller på att förbereda för att kunna, ja, men typ klippa gräsmattan. Det är någonting som jag så här, jag går och längtar efter det hela vintern, för jag tycker att det är så himla mysigt. Och min man har varit så här, nej, men vi kanske skulle köpa en robotgräsklippare, för vi hade det i vårt förra hus. Och sen när vi köpte gården så hade inte vi en tillräckligt kraftfull, eller vad man ska säga, robotklippare. För att den, för vi gick från 1000 kvadratmeter tomt till 3000 kvadratmeter tomt. Och det är liksom bara själva tomten. Sen har vi ju mark runt omkring, alltså betesmark och skog, men alltså själva tomten är 3000 kvadratmeter. Så den hade liksom inte, den hade liksom inte kapacitet för så mycket, eller vad man ska säga. Och, men jag är så här, jag bara, nej, jag tycker att det är jättemysigt att sitta och klippa gräset. Vi har en åkgräsklippare, det är inte så att jag går runt och puttar en gräsklippare, för det hade, nej. Vi har en sån gräsklippare också. Och vi brukar använda den för att klippa så här, ja, men typ kanten på väg, alltså så. Men grejen är att den är så dumt konstruerad, för att liksom, för att aggregatet ska funka så måste du liksom hålla in som en lång typ regel, eller vad man ska säga, som liksom man puttar upp mot handtaget på själva gräsklipparen. Och mina händer, de protesterar typ direkt när jag ska gå med den, så att det funkar inte riktigt. Men alltså vår åkgräsklippare, jag älskar den så mycket. Den är så, den är gammal, men den funkar så bra. Vi köpte nytt aggregat till den förra våren, så att nu är den liksom så här, ja, men nu klipper den bra, för att den var helt skev under till. Men jag älskar att sitta och åka runt och klippa gräset och typ lyssna på en podd eller ljudbok eller lyssna på musik för den. Så jag tycker det är så mysigt. Och jag längtar liksom efter det hela vintern. Det är kanske så här jätteskev grej att sitta och längta efter det. Andra bara så här, ah, nej, men jag längtar efter att det blir varmt och man kan vara ute och, men var så, åka och bada. Och jag bara, jag vill klippa gräset. Men jag tycker verkligen att det är så mysigt. Och sen så blir det fint, för att våran gräsmatta var ju liksom, när, som sagt, det var ingen som bodde här permanent. Och när de klippte gräset, då klippte de liksom på framsidan. Vilket jag förstår, alltså det är ju, de klippte kanske typ 500 kvadratmeter av de här 3000. För att jag förstår också att man inte orkar klippa alltihopa om man ändå bara ska, men typ slänga upp ett partytält på framsidan. Eller så. Så att det var väldigt mycket högt gräs som vi fick klippa. Och sen så hade det blivit liksom så här, ja, men typ buckligt. Det var liksom ingen plan fin gräsmatta. Och det är det väl inte nu heller. Alltså jag vill inte ha en golfbana, utan jag vill ju ha en trädgård. Och vi har börjat så här fixa med så att det inte bara är stora gröna ytor. För nu känns det typ som, vi hade en yta där det kändes som att jag gick och, eller gick och åkte och klippte en golf, nej, inte golf, en fotbollsplan typ. Så där har vi nu grävt ett stort land där jag ska plantera saker. Och det är så här, jag vill bara göra fint i trädgården och ha varmt. Alltså jag är så trött på det här. För just nu är det 3 plusgrader ute. Okej, klockan är bara strax efter 9 på morgonen, så det kan ju bli varmare. Men det blåser fortfarande jättemycket. Det är så här lite duggregn i luften. Och det är bara så att, nej, det är liksom inte, det lockar liksom inte riktigt att gå ut. Så jag längtar bara efter när man kan vara ute och pilla i trädgården och, bara för att det är skönt att vara ute. För jag ser det väldigt mycket som typ någon form av terapi. Bara vara ute och härja. Och bara vara ute och göra det som
faller den in liksom bara för att det är skönt att vara utomhus. För jag har saknat den känslan för att det är så... Just nu är det bara hemskt att vara ute för att jag får så ont i lederna. Så jag längtar bara efter sommaren och åren. Det känns som jag bara babblar om jätterandom grejer. Och ni bara, nej, det här är ingenting vi vill lyssna på. Men det är det som pågår i mitt liv just nu. Jag testade ett nytt spel för några dagar sedan tillsammans med Olivia. Vi satt båda två vid min dator och sen så styrde jag och hon kom med tips och råd. Och vi testade att spela Crime Scene Cleaner heter det. Det är bara typ som en liten beta eller så som har kommit, så att hela spelet har inte släppts än. Vad jag har kollat, jag vet inte när det ska släppas. Jag tror inte att det har släppts fullt ut än, utan det var bara som en liten så här test man kunde spela. Och det var jättekul. Alltså jag tyckte det var jätteroligt, så jag tror jag kommer köpa spelet sen. Det beror lite på vad det kostar. Alltså jag sa det till Olivia, att kostar det typ så här 600-700 kronor, då kommer jag nog, ja, då väntar jag tills det är på rea. Men kostar det så här, ja men typ 200-300, då lär jag köpa det, för jag tyckte det var jättekul. Det går ut på att man är liksom kanske en lite så här inte så bra person. Känner att jag säljer in det här bra på en gång. Men vårt jobb var liksom att städa upp på en brottsplats efter att ett brott hade begåtts. Det var en hel familj som hade blivit borttagna från jorden, så att säga. Jag vet inte hur känsligt YouTube är riktigt. Jag vill inte vara allt för grafisk heller, för jag tror att många som kollar på mina videor kanske vill se startstöpa grejer bara och inte höra mig prata om ett spel där man ska städa upp efter brott. Men jag tyckte att det var jättekul, för man skulle liksom så här städa upp, och så man var tvungen att plocka bort allt bevismaterial också, så att man inte skulle, alltså den som hade gjort det här brottet inte skulle bli påkommen eller vad man ska säga. Det skulle inte finnas något bevismaterial alls. Och jag tyckte det var jättekul. Det heter Crime Scene Cleaner och det finns gratis att testa just nu på Steam. Det fanns igår kväll i alla fall. Sen om de har tagit bort det under dagen nu, om du tittar på det här 2 månader efter att det släppts, då kan inte jag garantera att det finns där, men det fanns där då i alla fall. Men det är ganska grafiskt, man får se en hel del, så om man känner att man är känslig och tycker att det är liksom äckligt eller läskigt, så är det inte ett spel jag rekommenderar. Men det var typ som en blandning mellan, jag vet inte, House Flipper och jag vet inte ens vad jag ska jämföra det med annars, men det var inget så här stressande då i alla fall, för det var inte så att man kunde, vad jag märkte, kunde bli påkommen eller så, utan man kunde gå där i sin egen takt och bara städa och fixa och dona. Och så kunde man hitta så här olika, ja men ledtrådar och sånt, och det är sånt jag tycker är kul i ett spel, så att det spelet kommer jag nog att köpa. Utöver det så har jag typ inte spelat något annat än Sims, för att jag och Olivia kom ju på att vi skulle göra en utmaning, eller vi kom inte på det, vi fick tips om det i en stream. Vi frågade så här, men vad ska vi göra för utmaning tillsammans? Då har vi gjort en stad tidigare, då byggde Olivia en stad och jag byggde en stad, och så tittade vi inte på varandras, så jag är jättetaggad på att se Olivias nu. Hon har sett lite på mitt eftersom hon var hemma hos mig, och då hade hon ändå byggt klart sitt liksom. Men nu så är det utmaningen att vi ska bygga varsitt slott, och vi har inte men alltså vi har liksom ingen så här, men det måste vara på den här tomten, utan vi har bara sagt att det ska vara ett slott, och hon har gjort klart sitt, hon har gjort klart sitt på typ en dag. Men jag har liksom inte haft, alltså tid har jag väl haft egentligen, men jag har liksom inte haft ro att bara sitta och spela så, utan jag har hållit på med massa annat. Så att mitt är väl snart klart, tror jag. Men det är typ det enda jag har spelat. Jag har verkligen inte känt något spelsug alls typ senaste 2 veckorna, känns det. Alltså det har ju varit kul att logga in och kolla det som är nytt på Star Stable, och jag har suttit liksom lite så här. Alltså det är kul liksom, ja, men om jag streamar eller om jag spelar in en video, men jag har liksom inte känt det här, ja men bara logga in och spela bara för spelandets skull. Om det är någon som tittar på videon och undrar vad jag håller på med tävlingarna, så bara tar jag det som faller mig in just nu, och det råkar vara den här tävlingen. Så jag har liksom med flit skippat saker, så det är inte så att jag har missat grejer. Men det har varit så med alla spel. Alltså jag har så här, till exempel startat upp House Flipper, och så har jag suttit där och bara, vad ska jag göra? Och samma sak med WoW, jag har loggat in och så bara, jag vet inte vad jag ska göra riktigt, och så har det slutat med jag har loggat ut och gått iväg och gjort något annat. Och det har varit samma sak med Star Stable med. Så jag vet inte, jag hoppas typ att jag får upp spelsöget lite mer under veckan som kommer nu. Det kanske kommer mer om det fortsätter vara så tråkigt väder ute, för då är det ju inte roligt liksom att vara utomhus. Då kanske det lockar mer att vara inne och spela lite mer.
För jag har verkligen känt att så här. Och med alla spel. Och jag hoppas att det kommer tillbaka. Men jag har sådana perioder. Det är inte så att jag slutar spela helt. Men det är bara att jag... det var inte riktigt lika kul idag. Så då, ja. Hur som helst. Så min plan den här veckan är väl att bygga klart mitt hus. På, eller mitt slott på Sims. Alltså jag kan ju inte göra saker i en lagom, på en lagom nivå. Utan jag har ju... ja, alltså det spårade. Så ja. Nej, får jag nätverksfel igen nu? Nej. Jag har fått det flera gånger när jag liksom har sprungit. Ni ser, alltså det laggat så här. Och sen har jag fått nätverksfel, jag vet inte vad som hände. Jag vet inte vad som sker. Hur som helst, jag kommer att göra klart mitt slott den här veckan. Och sen så kommer jag göra en video och visa mitt slott ifrån Sims 4. Och sen så är tanken att vi ska streama onsdagsuppdateringen på onsdag. Och sen så har jag liksom inte så jättemycket så här planerat, utan jag har några grejer som jag vill göra videor om. Jag vet inte i vilken ordning eller så här. Så vi får se. Jag har förresten flyttat min mic nu. Jag vet att jag pratade om det tidigare i en stream, tror jag. Och jag har sagt i videor också att jag skulle flytta micken till andra sidan av där jag sitter. Så jag hoppas att den... jag vet inte, det känns som att den sitter bättre nu. Jag vet inte hur jag tänkte. Eller jo, jag ville ha den på den här sidan, men min kabel till den räckte inte. Och istället för att bara köpa en ny kabel som kostade typ så här, vad kan det ha varit? Ja, men max 100 kronor. Så har jag bara hela tiden tänkt att nej, men jag flyttar den senare och bara varit så här, jag vet inte vad det är för fel på mig, helt ärligt. Så nu har jag flyttat min mic och nu hoppas jag att ni ska höra min dator mindre. För att det är... största problemet är när jag spelar House Flipper, för att det spelet är så att det spelar typ ingen roll vad du har för dator, för att den... för jag har ju så här tyst chassi liksom, den, och jag har ställt in så att fläktarna inte ska gå upp på högvarv, och ändå så har det varit typ att när jag spelar House Flipper så laddar den in allt på en gång, och jag tror att det helt ärligt har med spelet att göra. Och då hade jag liksom mikrofonen så mycket närmare datorn så att den tog upp det ändå, så nu hoppas jag att det ska höras mindre om jag väl spelar in en Hanslipper-video. Men det är faktiskt det, hörni. Jag har inte så mycket annat, så det skulle komma fram till att jag funderar på om vi ska spela in en Hanslipper-video, men jag vet inte riktigt vad vi ska göra i Hanslipper. Så det är planen. Sen tänkte jag att vi ska ha en leveling-stream, men jag vet inte riktigt när. Så det är inget jag bestämt ännu, men det var mitt liv just nu, hörni. Har ni några planer för veckan? Ni får jättegärna berätta för mig. Men tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!